I den franska barockträdgården kan man avrunda dagen och strosa runt och kanske drömma sig tillbaka till ett gustavianskt 1700-tal, då trädgårdsidealen var att naturen skulle tuktas till något som var strikt och symmetriskt. Idag är det inte lika strikt längre, så det är bara att ge sig in i labyrinterna för en konstupplevelse. Men sen gäller det förstås att hitta ut igen. Jo, så kan det gå.